Jag blir på krubb. Oxrullader. Namnam, oxrullader. Tycker du är gott, va? Nej. Det är otacksam. Va? Är du otacksam? Skit. Va? Hörde jag fel eller? Va? Va? Råg. Lite bättre kan du. Råg. Vad gör ni? Vad släpp då? Va? Nej, jävla grabben, några nya greppar. Fall han skulle råka ut för några banditer ut på stan. Hoppa, hoppa. Det är så duktig så. Och så slår vi inte några dörrar här sedan.